nyårsafton. Här har ni mig, Marcus. Och här har ni mig, Nina. Ja, och här har ni mig, Marcus. Och här har ni mig, Nina. Ja, här har ni oss. Tillsammans. Tillsammans. Och ni är ju där tillsammans också. Fantastiskt. Ja. Välkomna. Alltså nyårsafton. Vad behöver man för en lyckad nyårsafton, Nina? Ja, man behöver fest, man behöver smäll, man behöver trevlig stämning. Eller hur? Och allt det där har jag lyckats liksom klura lite på. Mm. Och kommit på en uppfinning som jag har valt att kalla för... Partymaskinen. Partymaskinen. Och Marcus, ja. Jag har tagit med mig slangar som du bad om. Toppen, det här är en del av partymaskinen. Ja, okay. De här ser ut att kunna bli, jo de här blir bra faktiskt. Bra, bra, bra. Och håll dem, mm. Jag har även tagit med mig dammsugan. Nej, men, ska vi inte städa nu? Men det här är också en del av partymaskinen. Jag tror att det här kan bli bra alltså. Okej, okay, spännande. Jag hoppas det i alla fall. Men du, har du tårta? Nej, det har jag ju inte. Vadå, vad är det? Vad är det? Jag övar brandutryckning! Ja, men vadå, brinner det? Nej, jag sa precis att jag övar brandutryckning. Jaha. Ja. Ha, då ska vi se, vad ska den här kopplas in någonstans? Där kanske? Nej, det ska den inte kopplas in. Va? Nej, för partymaskinen så ska den kopplas in här nere. Mm-hmm. Då ska vi se. Du, jag tänkte på vad är... Vadå, vad är? Men, avbryt inte. God morgon! Eller jag menar, god afton! God afton! God afton! Okej, nu är vi redo. Vi är redo. Ja, det är dags att fira in det nya året. Ni och vi tillsammans. Med hjälp av vår uppfinning, partymaskinen. Partymaskinen fungerar så här. Låt mig demonstrera. Du har alltså en helt vanlig dammsugare fast den blåser luft ut från i slangen här. Här kommer luften att gå alltså. Den kommer att fördelas till de här tre olika slangarna. Vi har en grå, vi har en grön, vi har en svart. Häng på nu, Marcus. Ja. På varje slang och pelare så finns det ballonger. Vi har ballonger där och här har vi en ballong också. Ja visst. Ta över nu. Och då är det så här att vi hoppas att ballongerna ska fyllas med luft ifrån dammsugaren. Ja. Och bli så stora så att de till slut firar in det nya året med inte en, inte två, utan med tre smällar! Ja. Okej, hörselkåpor på. Absolut! Är ni redo där hemma? Räkna ner! Vi räknar ner tillsammans! Jag säger tre, jag säger två, jag säger ett! Kör!